136, 137, 138, 140, 163 och 165. Här kommer det musik. Lycka till. Kom igen nu, Mora! Vi får marken att skaka, vi kommer tillbaka, vi lyfter igen. Först nu så hade jag förstått vad som hände året som gått. Se tillbaks på allting som vi nu har fått. Vi startar med ett ögonblick som förändrar.